Jag bryr mig om alla andra också liksom. Om det är en elev som sitter och håller på, då ska alla andra få ut för det också. Det är ju ingen som gör någonting. Alltså, så är det varje dag. Det sitter någon på lektionen som bara larvar sig och håller på. Och så ska de andra gå till utskickar. Och så de kanske är hungriga. Liksom, varför ska inte de få gå? Och så får den ena. Så får en sitta kvar. Jag har sagt att det är ingen fara om vi alla sköter oss. Men det är ju... Det spelar ju roll. Det är inte bara på den här lektionen. Och du blir sur på mig för att jag har rätt. Nej. Det blir du visst det. Kan om de inte liksom vet alla regler. Liksom. Det går ju inte. Och så skriver ni er runt och säger det. Kan inte säga det här till öga. Fan vad dåligt. Vem var det du? Jag vet inte. Alla lärare Ska de bli utkastade för han har rätt eller? För mellan 80 och 100 så är det ju. Ja, det tror jag också. Okej, vänta. Vad jag ska göra nu?